Så det är redan dags, ännu en ny uttercast. Hur är läget allihopa? Hoppas det rullar på. Hoppas det är fett grymt. Hoppas det är episkt. Hoppas solstrålarna nuddar ert ansikte och ni känner livsglädjen. Ännu en ny uttercast, episod 63. Ja, jag har tal idag. Det var där jag gjorde i skolan. Jag höll ett tal. Det gick så där. Det kunde ha gått jävligt mycket bättre helt ärligt. Jag hade knappt övat in skiten. Men jag köttar ändå. Jag önskar egentligen att man kunde hålla tal precis som i uttercasten. Fatta hur chill det här skulle vara. Jag skulle bara, ah, din en fucking uttercast style fast i skolan. Känn på det här lärare. De skulle få ryck om jag gjorde som i utterkasten Mina egna åsikter, har en hjärna, allt det där. Det skulle bli helt galet. I alla fall, jag hoppas allting rullar på. Jag hoppas det är nice. Mitt liv suger som vanligt. Så det är tackar som frågar, jag uppskattar det absolut. Eh, I alla fall en ny utterkast Jag menar förra var frågor och svar. Det var jävligt mycket frågor vi svarade på. Det var nice. Men idag ska jag snacka lite film och lite skådespelare. Ett, ett av mina favoritämnen måste jag säga. Så vi börjar med filmindustrin. Filmindustrin. Alltså man vill ju säga någonting positivt till att börja med men filmindustrin har blivit lite som alla industrier. Allting handlar bara om pengar. Vart kan vi tjäna pengar? Hur kan vi tjäna pengar? Då gör vi det. Men tänk ifall folk blir missnöjda. Vem bryr sig? Vi kommer hjärntvätta några, de kommer köpa biljetterna. Problemet med filmindustrin det är ju största delen Hollywood liksom. Det är ju där problemet är. Vänta, en superhjältefilm? Vill ni ha det igen? Marvel? DC? Kom igen. Gör mer superhjältefilmer. Skit i storyn, vem bryr sig om superhjälten är och ointressant. Nästa superhjälte kommer vara Captain Castrull. Fan vad rolig han kommer vara. Alltså jag fattar att superhjältefilmer säljer men filmindustrin har VERKLIGEN fattat att det säljer. Men när folk älskar superhjältar, de drömmer om det som de var barn. Om jag kunde vara Spiderman, om jag kunde vara Iron Man. Och nu kan ni se Iron Man, grattis. Och problemet med filmindustrin som sagt är att allting handlar om pengar. Så vad gör de? De pumpar ut det som kommer sälja och superhjältefilmer säljer. Men om jag ska välja jag är jävligt trött på dem. Men det finns ett par stycken bra, det gör det. Men liksom, de flesta är ganska överskattade och uttjatade, det räcker nu. Men så länge folk köper biljetter, så länge arslena åker ner, fucking rakt ner i biotitsarna så kommer de sälja det. Och det är det här problemet då. Filmindustrin har verkligen blivit typ, vi kan göra två genrer. Vi kan göra skräckfilmer och vi kan göra superhjältefilmer. Jag vill ha lite annat, okej? Okay? Jag vill ha lite annat. Jag vill ha en bra actionfilm, jag vill ha en bra dramafilm, jag vill ha en djup story. Kom igen filmindustrin! Såklart finns det ju massor med så här små jävla indie-företag som gör film, men det är ingen som ser de filmerna. Det är typ fyra pers och en av dem är deras morsa. Så det kommer ju ingenstans. De stora industrierna pumpar ut samma skit. Jag menar, det är klart det finns bra nya skräckfilmer, det är klart det finns bra nya superhjältefilmer. Men det måste finnas bra dramafilmer, det måste finnas coola actionfilmer, det måste finnas en djup story och välutvecklade karaktärer. Och ett koncept som inte är uttjatat. Och det där Filmindustrin börjar bli lite för mycket flingpaket på något sätt. Jag menar alla köper sin Kellos Frosties och det är alltid samma paket. Förstår du vad jag menar? Det börjar bli lite för mycket sånt. Jag tycker Filmindustrin borde fokusera på någonting nytt, något coolt koncept och ta chansen. Men såklart kommer de inte göra det. För det handlar om pengar. Vi ligger alltid vid det här problemet. Det handlar om pengar. De tjänar ju miljarder på det här skiten och inte fan kommer de sluta med det. Det är klart de inte kommer. Men jag önskar de tog lite chanser för oss som vill ha någonting mer än två typer av filmer. Men har ni ens sett hur mycket skräckfilmer det är som kommer ut i år? Det är helt jävla sinnessjukt! Det finns en miljard trailers på asmånga skräckfilmer, hälften ser ut som att, aha, är det här bajs de har filmat? Är det här bajs de har filmat och det ska vi se? Det räcker! Det finns en del coola, det finns en del bra. Men problemet är när det är bara är liksom konceptet som ska sälja för filmindustrin. Bara liksom, ja ah, men det är en superhjältefilm, ja ah, det är en skräckfilm, kolla på skiten nu. Då är storyn inte lika viktig och karaktärerna inte är lika viktiga längre. För de vet att folk kommer bara, ah, men det är, ändå, det är ändå en skräckfilm, det är ändå en superhjältefilm. Vi måste se den för det var vad alla kommer göra. Alla i min klass kommer se den och då måste jag också se den. Så vi kan prata om hur jävla bra den här fast den effekt är överskattad och det är samma skit som alltid liksom. Låt mig gissa. Superhjälten hade en tuff uppväxt, hans föräldrar dog och sen var den en superhjälte. Fan vad originellt! Och inte uttjatat. Förstår ni vad jag menar? Men de vet att det säljer. Men de måste också ta risker. För från början tog de ju risker innan superhjältefilmerna ens slog igenom. Då tog de risker. Det var en superhjältefilm kanske. Men vänta lite, det är bara nördar som vill se superhjältefilmer. utan de som läser Hela tiden i såna jävla serietidningar och sitter och röntgar Captain America. Skulle vi verkligen kunna göra en film om det? Ja, vi tar chansen. Vi kan ju ändå tjäna lite pengar på de där nördarna. Och sen slog det till och sen tjänade de hur mycket som helst. Så de tog chansen. Men vad hände nu? Vad händer nu folk? För bekväma. Det är det jag säger. För bekväma med att casha in och inte bry sig ett skit. Men filmindustrin har ju alltid liksom, de skapar ju konst. De skapar historia, de skapar kultur. Och det är bra. Men vad har hänt med det? Vad har hänt med konsten? Vad har hänt med kulturen? Vad har hänt med att vara kreativ? Vad har hänt med att liksom pusha för en ny utveckling inom filmindustrin? Det skiter vi Så länge vi tjänar miljarder. Herregud. En bra filmserie, som Sagan om ringen till exempel. Det är ju konst, det är kultur. Det kommer alla veta om, det är historia inom filmindustrin. Fucking Peter Jackson, det är historia. En av de bästa regissörerna som finns. Det är historia. Och det kommer jag att berätta för mina barn. Nja, ah, Sagan om Ringen, det var det shit liksom. Men sen kom Captain America och Iron Man. Stämmer det där, Det är över. Det är över. Vi behöver tre filmer av en multimilliardär som bygger robotar. Fuck off, det räcker. Vi behöver inte ha 45 000 superhjältefilmer. Om det är historien så blir det tragiskt. What the fuck? Superhjältefilmerna är nya Gucci-väskan. Det är över. För mycket och alla vill se skiten. Det räcker. Det räcker. Vi måste låta små indie-företag poppa upp med sina små idéer. De ska till och med göra en Slenderman-film nu. Även fast de där två tjejerna mördans nu, en person. De ska ändå göra en Slenderman-film efter det, så att den jävla kulturen kan växa som en cancersvöld så alla kan sitta och runka till Slenderman. Och skriva på forum bara 'vänta, filmen var lite overklig' Du tyckte att filmen var overklig Det kanske inte var din fucking teori om att han finns på riktigt som var overklig, din jävla nörd Det är det som är problemet Det är för mycket kultfilmer, det är för mycket forumsfilmer nu för tiden Alltså, de vet att nördarna gör ingenting annat än att läsa om skiten och kolla på det Därför gör de filmerna så, det är jävligt smart Men jag vill se sofistikerade, jag vill se bra filmer Liksom, vad händer med de här Gana cowboyfilmerna, fucking Clint Eastwood, den onde, den gode, den fule. Puff, puff. Wow. Fucking hardcore! 35 minuter av en GAN-duell. Gör sig reda vem drar snabbast? Vem är den bästa ganslingen. Det var det det var. Och bra dramafilmer som Moonlight, den kom ut för ett par år sedan, den är skitbra. Sånt, mer sånt behövs. Mer dramafilmer med en djup story. Mr. Church. Det där Filmindustrin måste göra lite mer av också. För men alla vill inte bara se samma skit, jag är trött på det. Och sen får man ju inte tänka på liksom, det är inte bara själva filmindustrin som säljer på idéerna heller. Det är ju såklart allting med fucking skådespelarna. De tar ut skådespelare som är kända och som folk tycker om. De som har karisma liksom, som Chris Pratt. Han är en skön snubbe, skämtar jävligt mycket och ser bra ut. Det är klart han ska spela liksom the Star Lord i Guardians of the Galaxy. Det är klart han ska spela honom för att alla tycker om honom och då säljer de biljetter. Chris Evans ska spela Captain America, Robert Downey Jr ska spela Iron Man. För de personerna säljer. Men Robert Downey Jr och det är för fan Charlie Chaplin roller innan och den var ju episk. Men den sket vi. Det är bara för att han är cool liksom, han är också cool. Så det är också skådespelarna som säljer filmerna över tiden. Du kan ta vilken skitfilm som helst, vilket skitmanus som helst men om folk tycker ah vänta det är de där skådisarna. Då måste vi se film även ändå, för jag tycker om dem, jag har sett intervjuer. Jävligt trevlig på YouTube, jävligt roligt. Och så tar de här hela familjen och så säljer de biobiljetter. köper popcorn för en miljard och sen kollar de på skiten. Det är också det här. skådespelarna säljer ju in vad fan som helst nu för tiden. Men om Chris Pratt, han skulle kunna vara med i typ the fucking shitpile returns och alla skulle kolla på det, även om det var en skithög som återvänder. Men det är Chris Pratt! Då måste ju filmen vara bra, nej. Han kanske är bra, men filmen kan vara skit. Det är där problemet går. Det är så mycket marknadsföring. Det är typ... Okej, okay, nördarna vill ha det där. De som inte är så nördar tycker om de här skådisarna, så då kommer de kolla på skiten också. Det är där problemet är. De bara mosar in skådisar som är kända. Och folk ser inga problem med det här. Det är som, vi får tre typer av film, om vi fortsätter med det här. Det är avstörande. Och den jävla Samuel L Jackson ska vara med överallt. Han är ju också med i Avengers. Han vart ju för sig, spoiler, han vart ju ägd i den sista här nu. Men ändå. Han är med i varenda film ever. Det är för att, ja äh, folk tycker om honom. Folk tycker om honom. Han har varit med i allting som finns. Snakes on a Plane, fucking, Jumper, Marvels, alla jävla skitfilmer. Allt! Och det är klart det finns många Marvel och DC filmer. Ja. Klart det finns många Marvel, film, Marvel filmer som är bra. Men det räcker. Liksom ska de göra seriöst en film på varenda fucking... De ska göra sh Shasham, eller vad fan heter han? inte det DC? Jag kommer inte ihåg. Det ska de också göra. Det mest ointressanta fucking skiten ever. Är en unge som typ hittar en superhjälte direkt och sen blir han vuxen och får massa elstyrka typ. Och blir OP. Han blir som Superman light. Och sen ska de göra en skämtversion av det. Ska de ha varenda super... De har Ant-Man. Det här gör mig galen, de har fucking Ant-Man, den tråkigaste superhjälten som finns i hela världen. Men han är ju rolig dock, han är rolig. Det, det räcker inte att han är rolig. Vi har haft för mycket filmer där typ superhjältar ska skämta med varandra, så jävla one-liners. De kör varenda jävla film. Aha, visst är han rolig när han påpekade hans skägg liksom? Och det är ändå Captain America som sa det, visst är det kul? Nej, det är uttjatat och dött. Ge mig bra dramafilmer. Men igen, skådespelarna säljer. Vilken film som helst och så länge det är lite komedi. men det är en familjefilm. Oh, det här gör med galen folk. Det är vad jag tänker på. men Vart är filmindustrin på väg? Men, vi har många bra skådisar som kan göra bättre roller än typ springa runt med en kappa och låtsas att de är något. Men tydligen så är det där folk vill se bara liksom. Och vad händer med en bra dramafilm? En djup jävla story när skådespelet är episkt. Man sitter i stolen och skakar över deras framförande. Vad händer med det? Här? Det är inte med längre. Hälften är CGI, fucking datagjort. Och resten är typ, ah ditt skägg är coolt. Bra manus där. Förstår man inte på skiten. Jag menar, vi har Black Panther nu. Tack vare filmindustrin. I am the protector of Uganda. I never freeze. Vi har seriöst han. En snubbe från fucking Afrika som har en hemlig civilisation i en bubbla. Och springer runt i en fucking panterdräkt. Bra superhjälte i en film med. Så jävla intressant karaktär. Det mest intressanta med han är att han bryter på Afrikansk CP-dialekt. Det är ju knappt Afrikansk dialekt. Det är något annat skit också. Det är det mest intressanta. Och den filmen var ganska bra, The Black Panther. Men det räcker. Det räcker. Det räcker! Jag kommer skrika med blå. Jag kommer skrika med blå. Jag menar her herregud. Och alla de här andra gamla skådespelarna som inte är lika... Alltså de är fortfarande kända och duktiga. De, är, de gör inte så mycket film längre. Och de som gör film, typ Jim Carrey och eh, Eddie Murphy, de är ju mer seriösa roller nu. Men när Jim Carrey var med i någon sån här jävla... Vad ska man säga? Han var med i någon sån här jävla... Är det typ en deckare mer? En film. Jag tror det var en serie nästan med? vad som är en miniserie? Och han gör en seriös roll och han är ju alltid den som bara blä, liksom prött ljud och allt möjligt. Men han, till och med han, han har gått över till mer drama. Och Eddie Murphy också med Mr. Church, liksom, det är det bästa framförandet jag har sett. Liksom han ska spela en gammal kock som är alkoholist. Och det är såhär, storyn är hur djup som helst. Och jag sitter nästan och bölar när jag bara, liksom, Jag står nästan och bölar när jag tänker på den filmen. Och när jag såg den filmen vart det knäckt. Jag bara det här manuset, den här inlevelsen. Den här historien i sig, den är helt Och jag behöver inte ha någon med en hammare som dunkar ner i marken så att det blir el. Det är där. det. Är som var det filmindustrin på väg? För inte tala om hur mycket småföretag som gör filmer på YouTube bara. när ni sett den här skiten? Det finns hur mycket som helst på YouTube. Så här kortfilmer. Och jag bara tänker, om de skulle ha högre budget. Kunde de inte ha en högre budget? Fattar vad de här snubbarna skulle kunna göra? Det här är ju skitbra kortfilm. Men det är ingen som vill ge dem budgeten för att det är ett litet företag och det är ingen kappa i bakgrunden förstår jag menar? That's the problem. Vi kan inte se till så att alla industrier blir två saker. Det finns mycket folk på den här planeten och alla vill inte bara se två saker. Framförallt inte de som verkligen bryr sig om film. De som verkligen bryr sig om film är trötta på skitfilmer. Det är det. Men allting måste vara att hänga ihop som en jävla formula, som en jävla kemilektion. Okej, okay? kemilektion med ötter. Allting måste hänga ihop, okej? Okay? Det måste vara bra manus, bra skådespel, bra filmat. Och en intressant story i sig. Det är där det det måste vara. Det är en bra film. Sen specialeffekter och hur mycket action det är. Det beror på vilken film det är. Alla filmer måste inte ha eld överallt. Liksom, varenda film måste inte vara Mad Max. Jag vet inte riktigt, sånt där skit stör mig på folk. Jag tycker bara att... Filmindustrin måste börja tänka om lite grann och även om de kanske förlorar, min förlorar lite pengar i början. Så kommer folk lära sig att uppskatta bra dramafilmer och bra actionfilmer som inte bara är superhjältefilmer. Det är vad som kommer hända om de bara kan, liksom se bortom pengarna och inte förstöra själva konsten. För det är konst! Det är konst och kultur! Herregud! Vissa filmserier är en del av uppfostran och inte fan ska mina unga kolla på Iron Man varenda dag. Fuck that! Jag stör mig på det. Och de bra skådespelarna kan ju ha andra roller också och skina ännu mer i dem. Med bättre manus. Och Bättre story i sig. Det var nog jag. Ska vi slänga bort all talang? Ja, det är det vi ska jag. Det är inte okej. Det är fan inte okej. Jesus Christ. Sen har vi ju mitt nya segment som jag har missat två gånger. I min 80 Men Jag menar jag inte tid förra gången och gånger innan skippade jag över det. Men idag. Ska jag ta upp saker som Utter inte bryr sig ett skit om. Och då kör vi. För det första. Om du pratar om internetgrejer i verkligheten. Fuck you! Fuck you! Du kan gå hem, du kan lägga dig i sängen och tweeta. Okej? Okay? Det var det kan göra. Gå hem, lägg dig i sängen och tweeta. Jag bryr mig inte om internetgrejer. Nej! Nej! Vi står här i verkligheten nu. Jag pratar hellre om att den här bananen är jävligt konstigt böjd. Än att prata om vad du gillade på instagram. Lägg av! Vi står här i verkligheten, lägg ner mobilen, prata inte om internet. Jag skiter i nya memmes. Okej, okay, jag bryr mig inte om nya MMS. Ta bort memmes. Vi är i verkligheten. Hallå, här står jag. Hej, ögonkontakt, ögonen upp här. Vi snackar. Jep, vi står här. Det, här. det här är inte VR. Det är inte VR, det är verkligheten. Jag bryr, jag bryr mig inte. Nej, men skitsamma, jag bryr mig inte vad det står på Facebook heller. Nej, absolut inte. Fuck you, ditt skit. Jag pratar hellre med en vägg. Vet du varför? En vägg ger bättre svar. En vägg ger mycket bättre svar än vad du någonsin kommer göra. Det är därför. Jag pratar med väggen. Nej, Jag har stängt av dig. Det. det är bara internet. Och din mobil fick slut på batteri. Du kommer dö, absolut, absolut. Eller också kanske du kan vara en människa och prata med fucking mig. Med jag. Alltså jaget står här. Jag är här nu och vi pratar om riktiga saker. Solen skiner, har du märkt det? Eller såg du det på Twitter? Vem fan vet? Vad fan håller du på med? Din idiot. Prata om verkliga saker i verkligheten. Prata om internetgrejer på internet. Ska det vara så jävla svårt? Okej, okay, det är lugnt. Gå iväg, hämta din laddare, absolut. Häm, hämta din... Det här är vad som händer med folk. De bryr sig inte ett jävla skit. De pratar om internetsaker och jag stämmer på det. I verkligheten vill jag prata om någonting som händer i verkligheten. Tack så mycket. Det är allt jag har att säga dagens Uttercast. Jesus Christ, jag rantar om filmindustrin, jag rantar lite om skådespel. Och jag sa mycket samma saker, men vem fan bryr sig? Det är min podcast, där jag gnäller på och tjatar ut ämnet längre än vad som behövs. För ibland måste man göra det, ibland måste man banka in saker i folks huvuden. Det är så det är folk, ni som har lyssnat längre vet hur det är, man måste banka in skit. Ja, oh, i alla fall, det är helt sinnessjukt. Filmindustrin, musikindustrin, allt det där, fixa ert skit, tänk inte så ensidigt. Växla över till andra saker, chansa på saker och ting. Okej, okay? det är allt som behövs. Det är allt som fucking behövs. Jesus Christ. Det är helt otroligt. Om internet var en studsmatta. Då har vi flygit upp jävligt långt upp. Men ifall fan landar vi i verkligheten? Det är det jag undrar. I alla fall, vi hörs någonstans på nätet helt enkelt. Folk, Twitter, Twitch, Youtube. Allt det där skiten. Och se åt era vänner och lyssna på den här jävla gnällkasten. Utterkast, se åt dem. Vi måste sprida det här. Som en löpel, det ska brinna över hela Sverige. Om inte annat får några se jättebra så hörs vi när vi hörs helt enkelt så och hej då, här. Hej då.